Vi är Helsingborgs Hamn. Vi är Sveriges näst största containerföretag. Vi hanterar 90% av all frukt och grönt och citrusfrukter som kommer in till oss. Vi är en samhällskritisk verksamhet, vilket gör att vi måste följa EU-direktiv, väldigt strikta sådana, hur vi hanterar informationssäkerhet. Det är idag ett krav för många leverantörer att de ser att den informationen som de lämnar till oss med innehåll i containrar, var containrar går, vart de ska, är skyddat och inte kommer i felaktiga händer. Den informationen är ofantlig och den måste vi skydda hela tiden. Där har vi den stora utmaningen att säkra detta. Och vi såg för 3 år sedan att vi måste arbeta upp detta och förstärka det. Vi har implementerat i samarbete med Atea och IBM ett CM-SOC-system där vi loggar, analyserar och rapporterar alla incidenter och all trafik som sker i vår hamn. Detta gör att vi kan presentera ut till våra kunder att all information som passerar in och som vi levererar ut är skyddad och säkrad, vilket gör att vi kommer att bli en mycket, mycket stark aktör på marknaden där vi kan alltid visa att vi har en säker miljö i hamnen. Vi har stärkt vår position väldigt idag. Det har vi definitivt gjort och det påverkar vår vardag mycket, mycket, mycket att vi har fått en friare miljö att kunna arbeta med starka informationssäkerhet och utveckla verksamheten. Vi kallar oss faktiskt inte IT-avdelning längre utan vi kallar oss verksamhetsstöd där vi arbetar med verksamhetsutveckling med hjälp av att vi har bra system som vi vet att hanteras utifrån av Atea och IBM.